finns nog ingenting jag inte har berättat om mig själv. På jul, jag har hemligheter kvar med det här laget. Melodifestivalklubben. Åh jävlar. Så vi är dina största fans. Jag gillar Melodifestivalklubben, ni är så engagerade. Tycker det är fett. Det är tack så mycket. Det är kul när folk brinner för något. Det är fantastiskt. Och vi har ju märkt att du brinner ganska mycket för musik. Ja, jag älskar schlager. Carola är min förebild i livet. Är det sant? Ja. Går du i kyrkan? Nej, men bara överlag. Det finns en låt som heter Säg mig. Som hon sjunger. Säg mig. Och jag blir lycklig av den låten. Det är min favoritlåt typ någonsin. Ja, hon är ju grym. Hon är ju verkligen en legend. Schlagerdrottning. Ja, visst. Jag tänker bara tillbaka på första gången du stod vid Melodifestivalen. Då spelade du med Samir och Viktor. Stämmer det? Ja, det stämmer. Saxofon. Och shuffla. Har många fattat att du spelar saxofon också? Ja. Eller jag har fått lite mejlförfrågningar. Eller inte längre. Men jag fick det typ ett år efter och försökte boka mig som saxofonist. Jag tyckte det var så jäkla coolt. Ja, det var så grym performance. Tack som fan. Det kändes som att det lyfte numret lite. Det var ju syftet. Fick jag synas lite också. Jävla. Kanske det som gjorde numret. Vem vet? Det gick bra för shuffla. Så. Ja, verkligen. Och nu står du ju här. Så att... Ja, jag menar det. Steg för steg. Sen efter det så gjorde du Siana. Och körde med det. Ja. Hur kändes det? Bra. Det var ju så här inhopp också. Det var jag alltid under båda de här åren har jag ju tänkt så här, okay, hur hade det sett ut om jag skulle gjort det? För det har aldrig varit på mina villkor. Det har aldrig varit min, även om jag har varit med och skrivit. Jag var med och skrev mina bränder, så det är ju inte min låt och min vision och mitt bidrag. Så att nu är det ju, allt hänger ju på mig nu, och det är så som jag vill ha det typ. Och jag tror det betyder mycket mer, för att nu är det jag i fokus och ingen annan. Liksom. När jag ser dig så ser jag ser en kille som är riktigt ärlig. Liksom. Jag är väldigt ärlig. Har det lite med att göra? Liksom, jag vet ju din pappa har varit mekaniker. Ja. Det är liksom lite handfast. Lite... Ja, ja. Han har gett mig mycket arbetsmoral. Och så här, nu kör vi. Ingen kommer göra någonting åt dig, så löst det. Liksom. Och den mentaliteten har jag ju med mig även här. Verkligen. Ärlighet vara längst, som de säger. Absolut, och det kan man ju se också lite på YouTube och så vidare. Stämmer det? Ja, det finns nog ingenting jag inte har berättat om mig själv. På jul, jag har hemligheter kvar med det här laget. Kommer bli lätt för en partner att hitta dig, kanske? Ja, då, det är ju bara att kolla igenom allt. Jag har ju berättat allt. Det blir ju svårare för mig att hitta en partner då, för att de känner ju mig redan. Så det är ju utmaning. Alla bra sidor, alla mindre bra sidor. Framförallt mindre bra, de visar ju också. Viktigt. Man måste visa att man är människa som alla andra. Med känslor och allt vad det är. Man är ingen superhjälte. Liksom. När var första gången du verkligen bestämde dig att musik var någonting du ville gå för? Jag växte upp i ett musikaliskt hem. Jag lärde mig spela piano som barn. Min mamma är musikhistoriker. Så det har liksom varit där sedan första dagen. Typ. Så det har aldrig varit en fråga om att jag vill göra något annat. Utan det är det här. Och här är vi nu. Och vad kommer låten betyda för dig? Jag tror den symboliserar mycket det jag står för och... Det här med att jag älskar, jag spenderar ju varenda vaken minut med att få folk att garva liksom. Och få folk att le och må bra och så här, våga ta sig an världen även fast folk tittar snett på en liksom. Och jag tror att det är väldigt mycket det. Och bara glädje och jävligt kul. Exakt som på YouTube. Vad behöver man för att liksom göra det här fast världen, som du säger, kolla snett? Man behöver bara kolla framåt. Och så här, jag har det är inte en teori, det är fakta att ett misslyckande är ett bättre resultat än att inte försöka alls. Så det värsta, det är lite som så här, om man vill ragga på någon, det värsta man kan få är ett nej liksom. Och då vet man, och då går man vidare i livet. Och det är samma sak här, det värsta som kan hända är att man åker ut. Men då har man fortfarande gett allt, och det får man ju, det är det viktigaste. Jag åker hellre hem och vet att jag gav allt än att gå vidare och inte gett allt nästan. Vad tänker du nu på sista dagen här innan ni kör igång? Vad är det du fokuserar på? Nu, det är nu det egentligen börjar för oss när vi börjar kamerarepen. Då får man ju se ens vision liksom ta form på riktigt. Och det är jag så jävla taggad på. För jag har lagt så jävla mycket tid på det här. Så jag bara längtar. Jag vill bara höra mina in-ears. Musik om 3, 2, 1. Och sen börjar låten och så fucking åker vi. Ursäkta att jag svär. Tack så hemskt mycket, Anis. Tack så mycket. Grymt. Tack så fan.